Bra! Ja, tack. Ni har saknat mig. Ja, bra. Ja, det är alltså det vi pratar om, den här kontroversiella dieten LCHF som har seglat upp som en av de mest populära. Då har vi bland andra Katrin Zytomierska här. Du har gått ner rätt mycket med den här dieten. Hur mycket? 35 kilo. Det är otroligt. Mm. Jag håller med. Vad säger du då? Är du lika frälst på LCHF som Katrin är? Nej, inte om du ska träna. Då känns mer som någonting för soffpotatisar. Ja, okej. Okay. Katrin kommer få ge svar på tal. Är du beredd på det sen? Ja, vi har också experterna här. Vi har både experter som säger att det är nästan livsviktigt för hälsan med LCHF. Vi har också experter som säger nej, det är det. Den fortsätter eftersnack, för nu ska vi byta ämne igen. Tack. Applåd. Ja, och nu blir det då faktiskt bantning, Claes. Ja. Tittar du på mig? Nej, inte. Nej, inte därför. Det var bara för att du sa det här med bantning innan. Det här var inget annat. Jo, men det bantas som aldrig förr, och nu är det då den här dieten LCHF som är väldigt populär. Böcker om LCHF toppar boklistorna och kändisarna håller på med det. Men sen har vi också experter ikväll som inte alls imponerar av dieten. Men jag vill börja med Katrin. Du är aktuell med en bok om LCHF på ditt eget sätt, som du säger. Du har gått ner, vad var det, 35 kilo? Ja. Vi har före- och efterbilder på det, tror jag. Ska vi se. Wow. Ja, det är en applåd. Ja, du fick en försiktig applåd där. Ja. För de som inte vet vad det är för det, skulle du lite kortfattat bara kunna beskriva LCHF? Ja, jättekort så är det väl att man inte äter kolhydrater utan äter protein och fett. Mm. Så att det är till exempel kolhydrater, det är faktiskt många som inte vet vad kolhydrater är. Men man äter inte pasta. Man äter inte pasta, man äter inte ris, potatis, bröd. Nej. Utan man äter då fisk, kött, fågel, grönsaker. Och man får äta grädde och sånt också, eller hur? Ja, visst. Man äter ju smör och mättat och omättat fett. Ja. Men sen så, det kom ju en rapport här veckan från Livsmedelsverket. De har också gjort en undersökning bland svenskarna. De tror ju faktiskt inte på LCHF. Och Livsmedelsverket rekommenderar ju inte att man lever så här. Men du tycker att de har inte fattat grejen? Men resultatet av den rapporten var ju väldigt positiv. Det var ju rapport som framställde det lite felaktigt. För att det de sa i rapporten var att det var 3%. Ja. Men det stämde ju inte sen när man väl tittade på själva rapporten. Så visade det sig att det var 29% hade svarat att de inte ville ta bort fettet. Så att i själva verket så var det 29% + 3% som var för att äta fett, vilket är väldigt positivt. Då ringer vi Livsmedelsverket sen efter. Ja, men vi har ju Andreas Enfeldt här. Vi har Andreas här som är läkare. Jag är ju ingen trovärdig källa på det sättet, men Andreas är ju faktiskt det. Du har ändå skrivit en bok om det. Du måste fast jag har bara från min egna privat... Alltså jag är privatperson och ingenting annat. Nej. Men jag kan ju fortfarande läsa. Ja, det kan du. Det är bra. Andreas, du är läkare. LCHF. Ja, jag är läkare, jobbar mycket med patienter som äter LCHF. Delvis på min inrådan, överviktiga patienter, i första hand diabetiker med väldigt fina resultat. Och det jag tycker saknas i debatten idag, det är vetenskapen kring detta. Därför att det finns nu ganska mycket bra studier jämförande av högsta klass. Inte en, inte två, utan 16 studier som visar att man går lättare ner i vikt med mindre socker och stärkelse. Mm. Jag tror att orsaken att det här blir så populärt, att smöret tar slut och såna här böcker säljer och alla kändisar äter LCHF, är att det fungerar. Det visar vetenskapen, det ser jag som läkare på mina patienter var och varannan dag. Ja. Och vi har Ingrid, du är också expert, kallar jag dig. Många svenskar blir så här, vem ska man tro på? Är det här en vettig diet eller finns det risker med den? Alltså, mitt perspektiv är ju att jag arbetar inom hälso- och sjukvården. Ur det perspektivet så har vi ingen kunskap om, ingen vetenskaplig kunskap om den här extrema lågkolhydratkosten som LCHF står för. Det vanligaste missförståndet är att hur mycket kolhydrater ska man äta? Eller egentligen hur lite kolhydrater ska man äta? Mm. En extrem LCHF-kost som det är. Kan det vara farligt då? Eller? Ja, är man sjuk så kan det. Och det finns inget vetenskapligt underlag, i alla fall inte om man har diabetes. Om det gäller för fetma, det vet vi inte ännu. Det är under utredning. Okej. Okay. Ja, nu är det många som vill in. Ska vi ta Andreas igen? Jag måste säga att det är fel, därför att alla de här 16 studierna är gjorda på strikt lågkolhydratkost under 10%
kolhydrater, råd om sådan och visar bättre viktnedgång, bättre kolesterolfördelning, bättre blodtryck och bättre blodsocker. Så att det här att det inte finns någon vetenskap, då tror jag att man behöver uppdatera sina kunskaper lite grann och ta till sig nya studier faktiskt. Och jag måste, Katrin, ska få komma in igen. Jag ska bara säga hej till Roddy Benjaminsson. Många känner som tv-gladiator hero, ska bara säga det. Du jobbar också mycket med kropp och hälsa och så. Var står du i den här LCHF? Det är klart den fungerar eftersom så länge du äter mindre än vad du gör av med så fungerar i princip all diet. Så det spelar ingen roll vad det är du äter då utan alltså, bara du äter mindre? Ja, i princip. Men det jag tänker är att jag har provat det här och jag tyckte att det var svårt att prestera på det. Det som jag sa, jag kanske överdrev lite när jag sa soffpotatis, men det ska vara lite... Du är lite rädd för henne nu. Ja, lite som sitter jävla här. Men jag tänker är att det som hände mig när jag äter det här, det är att jag... Det är kolhydrater. Alltså, du stryper kolhydraterna och kolhydrater binder vätska. Det gör att du förlorar vikt väldigt snabbt, men du förlorar även kraft i musklerna, kände jag. Jag Gunde Svan, han åt 10 000 kalorier om dagen i mestadels havregryn. Jag skulle vilja se han dricka 3 liter olja och köra en 5 mil. Okay. Det funkar inte så. Men kände du så, Katrin, att du tappade ork och så? Alltså, nu är inte du någon elitidrottare. Nej, men... det känns ju, det är så mycket som man vill säga. Ja. Alltså, det finns ju många... idrottare på proffsnivå som Björn Ferry som går på LCHF-kost och vinner medaljer och det går jättebra. Jag har ju personligen tränat mellan 3 och 4 dagar i veckan i 1,5 år och gått på strikt extrem LCHF-kost. Jag äter inga kolhydrater, en CHF. Jag tar... Inte frukt heller? Nej, men absolut ingenting. Alltså, frukt är som, låter som ett skämt för mig. Säg så här, inte ens röd paprika. Då kan vi börja snacka. Nej, inte morötter heller. Okay. Extrem NCHF. Och du mår jättebra, eller? Jag har aldrig mått så bra. Jag har aldrig haft en sån god fysik. Och det här med undersökningar, jag är ett levande exempel på en sån undersökning. Jag gjorde en komplett hälsoundersökning när jag började. Mm. Och jag kontrollerade mina blodfetter 1,5 år efter. Mm. Och alla mina dåliga värden har sänkts. Ja. Så att... ja, men när man hör det här, tänker man, du är kollega, ska vi säga, då tänker man så här, ja men det låter ju toppen. Ja, det låter fantastiskt. Jag tycker inte att vi ska bara prata om fett, protein och kolhydrat. Det är ungefär som olika lag där det finns olika spelare som har olika roller. Och i fettlaget så finns det mättat fett och det finns fleromättat fett och det finns enkelomättat fett. Och det finns olika fettsyror som har en massa funktioner i kroppen. Mm. För det här med maten som vi stoppar i oss, det är lite komplicerat för den ska serva en massa olika system. Ja, det hör man ju nu att det är. Och så finns det proteiner och i det laget är det också flera olika spelare. Och kolhydraterna, ja det är allt ifrån de där på ena vänsterkanten som är socker till fullkornen. Men hur ska man tänka då? Alltså... Är det individuellt kanske då? Egentligen så är det väldigt enkelt. Man ska se till att man håller sin kroppsvikt, att man inte går upp i vikt. Och så ska man äta sånt man tycker om. Och man ska äta utav alla olika näringsämnen. Okay. Därför att fett, protein och kolhydrat innehåller nämligen, eller de livsmedlen innehåller också en massa annat. Okay. Vitaminer Katrin, och mineraler. Katrin? Det var nämligen exakt det som jag gjorde, som du sa nu. Och då gick jag upp 35 kilo. Med handen på hjärtat, det var exakt det jag gjorde. Du måste ju äta mer än du förbrukar om du går upp 35 ja, kilo. Ja, men jag åt ju det som jag var sugen på, det som kändes bra. Och lite kolhydrater och lite hit. Då gick jag upp. Ja, det förstår jag. Det är många som vill in nu. Längst upp, vad heter du? Jag heter Mats Lindgren. Och jag har varit svårt sjuk kan man säga, i diabetes och jag har haft kronisk värk och haft hjärtbesvär och massa problem. Ja. Jag har haft en inflammerad kropp kan man säga. Och jag är helt frisk idag. Jag har ätit strikt LCHF i 3 år. Och jag har också skrivit en bok som heter Frisk och mat. Ja, det är bra. Alla har skrivit en bok. Ja, så är det ju. Ja, men inga problem, okej. Okay. Och vad man inte pratar om här, det är ju att det är ingen bantningsdiet det här. Utan det är bara en bonus. Man blir frisk av den här maten. Men jag vet, vi har också en tränare här. Du brukar avråda folk när de kommer till dig och de går på de här dieterna att lägga ner. Ja, jag tycker att det är vansinnigt. Som du var inne på där. Alltså prestation, hur ska du kunna orka träna? Kroppen måste ha kolhydrater. Sen kan man inte jämföra Birgitta 65, att hon ska äta en halv, som Gunnar Svan. Det går inte att jämföra så heller, utan väldigt individanpassat, självklart. Men du måste ha kolhydrater. Hjärnan kräver kolhydrater, det är bara så. Hjärnan måste ha kolhydrater. Vet du hur bra jag mår? Jag har inte haft huvudvärk sedan jag började på det här. Nej, men det du pratade om är framförallt det här med socker. Det där problemet är. Man dricker mycket läsk, man äter mycket godis. Det ska absolut man inte ha, det kan du ta bort. Men däremot så ska du tänka på att äta
Ja, men du sa att du stoppade in lite det du tyckte om lite sådär. Det viktigaste är att tänka på vad kolhydrater är du. Man ska jämföra långsamma kolhydrater med snabba kolhydrater. Fast det är väldigt förleget. Det är ju GI och det är ju såhär so last year. Nej, absolut inte. Jag tycker bara att man ska försöka få bort det här med läsk och sådana saker. Jag tycker att det är jätteviktigt att man tänker på just så här kostfiber, vitaminer och mineraler som du var inne på där nere. Hittar du framförallt i frukt och grönsaker? Och det behövs. Ja, men det borde komma in igen. För första behövs det inte för andra. Det är ju viktigt att leva ett gott liv och äta god mat. Mm. Du äter inte god mat om du följer det som du säger. Fast jag trivs jättebra. Ja, men det kan nog fel. Det är ju så att, som hon säger, GE är så last year. Och, jag menar, hur länge är LCHF populärt? Det vet vi inte heller. Jag tycker Nej, hela är det också tiden. En trend? Eller? Jag tror det, för att man kommer tillbaka till tallriksmodellen. Ja, precis. Bra. De 2 år så kommer vi sitta och garva åt LCHF. Det tror jag kanske inte, men... men det blir... Man tränar 7 dagar i veckan. Han kan käka pizza och McDonalds varje dag om man vill. Det spelar ingen roll. Nej. Vi pratar ju om en normal människa som ska hinna med jobbet, kanske ett extra jobb, 3 ungar och dagis och hej och hå. Det är ingen som kan träna 7 dagar i veckan. Man måste hitta något liksom rimligt mellanting. LCHF kommer inte försvinna för att man äter gott. Det är god mat för hela familjen. Det är ingen poäng i det då, att... Mamma äter quinoa och barnen ska ha potatis och pappa ska ha en biff. Och... Ja. Det är så det alltid har varit. Idag äter alla samma sak för att det är gott. Ja. Du vill komma in. Jag har jätterespekt för att man har blivit frälst på det här. Och eller som har hörde någon som har blivit frälsta på det här kan skriva böcker och tjäna pengar. Grattis, inga problem. Men för de flesta människor är det så att kolhydrater, det är faktiskt en del av kosten. Och ska man avstå helt från det blir man socialt väldigt avvikande. Och det är ganska jobbigt i det långa loppet. Jag bor i Sverige där matvanorna bygger ganska mycket på att det finns kolhydrater i maten. Vissa kolhydrater ska vi äta ganska lite av, andra kolhydrater ska vi äta ganska mycket av. De fiberrika livsmedlen, på köpet får man en massa vitaminer och mineraler som kroppen behöver. Jag bor i Stockholm och var jag än går någonstans så finns det numera LCHF-rätter på menyn. Jag bor i Skara, det finns inte en chans. I Skara finns det inte sånt, eller? Du får en massa mineralämnen som du inte får om du undviker frukt. Ja. Då får du äta vitamintabletter istället. Nej. Men jag har ju gjort en hälsoundersökning. Jag är ju prima. Ja, det. Absolut. Katarina, en sak jag tänkte på när jag läste din bok som har du läst din bok? Ja, eftersom vi skulle göra debatt om den tänkte jag skulle läsa men det är på. Kul. Ja. Men det jag tänkte på också var inledningsvis, du har ju en lite speciellt sätt att peppa igång folk. Och det är just att du, jag ska bara ta några citat här då, läser jag. Bland annat skriver du att överflödigt fläsk är äckligt, att vara en tjockis är inte okej. Och du säger att man ska ställa sig framför spegeln och så säga några gånger till sig själv att nu är du äcklig och tjock men du kommer bli lycklig och smal sen. Ja. Yeah. Och det här är en del av sättet att gå ner eller? Att tänka så om sig själv eller? Ja, alltså jag tycker det. Okay. Jag har de senaste åren, jag har ju alltid hållit på och bantat. Jag har bloggat i 4 år och fått väldigt mycket respons från väldigt många människor som har läst min blogg. Mm. Och den slutsatsen jag kan dra det är att väldigt många människor är tjocka och olyckliga. Jättemånga som mejlar och kontaktar mig och ber mig om hjälp. Mm. Jättemånga jag har sett som faktiskt har gått ner sen och bara är lyckliga över det. Men hur hjälper det dem då, tänker jag, om du hetsar på dem? Jag provocerar ju dem såklart. Ja. Om jag säger att du är en äcklig tjock så du kommer bli lycklig om du blir smal. Kanske du triggar igång på det och börjar banta. Och så är det också. För nu kollar du en psykolog. Du har så mycket att göra ikväll. Så du vet inte riktigt vad du ska vara med. Anorexia och ätstörningar kommer hemifrån. Precis som den här debatten om minimodellerna. Det är tryggheten man får i sin uppväxt från sina föräldrar. Det spelar ingen roll om man sen rakar ben eller går upp, alltså, bli modell. Det handlar om varför det är samma sak med ätstörningar. Ja, ett sista ord snabbt där. Anorexia, det kan räcka med en elak kommentar i skolkorridoren. Det kan räcka för oss utlösa anorexia. Kom in jättesnabbt om du vill. Supersnabbt. En helt annan aspekt av det hela. Redan dagens matvanor innehåller en för stor andel nu tar kött inte över. Sitt kvar. Hej då. Och animaliska produkter. Får inte gå in där. Katrin, kan inte du komma hit? Katrin och Hero, kom hit.